Hej, jag heter Nomi. Och jag skulle gärna vilja vara tillsammans med dig några minuter. Som lyssnar. Jag vill börja med att säga att jag är väldigt glad över att få vara med och bygga vår församling. Jag har ju varit med i många år, 70 år. Och har många minnen när man ser tillbaka i tiden. Jag tackar Gud för vad Gud har gjort ibland oss under alla år. Och nu är vi i nuet och jag ser framåt. Tackar Gud för vad Gud gör idag. Och väntar på att vi ska få frihet att kunna röra oss igen. Och då tror jag på att Gud ska komma ibland oss med en besökelsetid över vår stad och vårt land. Och jag vill gärna uppmana oss alla till att be. För det har en väldigt stor betydelse att vi beder i tro på att Gud gör under än idag. Ja, hej, jag heter Bengt. Ja, jag är också tacksam för att få vara med och bygga vår församling. Jag brukar hjälpa till i kaféet när tillfälle ges. För det mesta en gång i veckan. Ja, just nu är ju församlingens fokus på bön. Och bön för mig, det är att ha en nära relation med Gud genom Jesus Kristus. Och även då att få känna trygghet och tillförsikt. Och att få be för församlingen och för hela Göteborg. Sen när vi talade om att läsa något bibelord här så kommer Nomi här och säger till mig att jag har ett ord som jag har fastnat för. Och när vi jämför så visar sig att det är samma ord vi har fastnat för båda två. Och det är Jeremia 29:11. Och det vill jag läsa här i Jesu namn. Jag vet vilka tankar jag har för er. Säger Herren. Nämligen fridens tankar och inte ofärdens. För att ge er en framtid och ett hopp. Ni ska kalla på mig och komma och be till mig. Och jag ska höra er. Ni ska söka mig och ni ska också finna mig. Om ni söker mig av hela ert hjärta. Ja, då ska vi be tillsammans. Jag vill bara först nämna att jag brukar hjälpa till på kyrktorget som dagvärd. Och det sätter jag väldigt stort värde på. Man får träffa många människor med olika behov. Man får lyssna, ta del av människor och deras bekymmer. Och man får även delge dem sin tro på Jesus Kristus. Jag tycker vi ska ta med alla dem. Som brukar komma in, som går och kommer. De behöver mycket förbön. Och då ber vi tillsammans. Vi tackar dig himmelske far för vi får komma inför dig denna stund. Vi tackar dig för att du har tagit hand om våra liv. Och du vill bevara oss i tro på dig. Jag ber för alla som lyssnar denna stund. Du vet hur var och en har det. Tack Jesus kär för du har lovat att fylla alla behov i härlighet. Och tack för att du möter med var och en. Och nu ber vi för böneveckorna som ligger framför. Vi ber far i himmelen att du ska möta med oss. Att du ska välsigna oss. Att du ska ge oss vad vi behöver. Och vi ber för vår stad och vårt land. Vi ber om en besökelsetid då människor kommer till tro på dig. Vi ber i Jesu namn. Amen. Avslutningsvis så vill vi då önska er alla Guds rika välsignelse.